Listor i mobilen tycker jag är oerhört praktiskt. Mobilen är ju alltid med och det är så himla enkelt att bocka av saker på listan eller att lägga till saker som man kommer på i efterhand. Men när det gäller långa listor tycker jag det kan vara lite jobbigt att göra dem i mobilen, för mobilen är ju inte superbra att skriva mycket text i och ganska opraktiskt med kopiera och klistra in. Och då brukar jag använda mig av Google Keep, för då kan jag göra listan på datorn och sen synkas den till mobilen. Det du behöver för att det här ska funka, det är en inloggning på Google och så appen Google Keep som finns för både Android och iPhone. Och här har jag nu en jättelång lista som jag skulle vilja ha på min mobil. Det är temalistan från fotoutmaningen med 366 punkter på. Och det första jag gör, det är att markera och kopiera hela listan. Så, jag högerklickar och kopierar. Och sen växlar jag över till Google Keep och här väljer jag att det är en ny anteckning. Och den ska heta temalista. Och här nere tar jag och klistrar in. Jag använder Ctrl-V för att klistra in. Och när jag nu har fått in hela listan här så vill jag få den sådär praktiskt avbockningsbar. Så då klickar jag på de små prickarna här nere. Och så väljer jag att jag vill visa kryssrutor. Och sen allra längst här nere att listan är klar. Och den här sparar automatiskt, men det gäller att hålla lite koll här uppe och se till så att den verkligen har hunnit spara allting nu när det var en så jättelång lista jag la in. Och när det är klart så kan jag behöva ge den ett par minuter för det synkar inte riktigt supersnabbt till min mobil i alla fall. Men sen tar jag och öppnar min mobil och så öppen Google Keep. Och så tar jag upp min lista och nu har jag hela listan i mobilen. Och som du ser här, att om jag nu bockar för någonting på listan som jag är klar med, så hoppar det väldigt snällt ner och lägger sig sist i listan. Precis så som jag skulle vilja ha det.